Ja, hur ser en barndom då ut på nätet? Man skulle kanske kunna säga, eller vi kanske kommer att säga, att barnen som var födda 2016 de är jämngamla med Pokémon Go. Men det är egentligen inte de barnen som kommer att vara Pokémon Go-generationen. Det är ju barnen som är 10, 12, och i 10, 10-12-årsåldern som är Pokémon Go-generationen. är desto mindre så har jag tänkt att titta på statistiken utifrån några av de där, vad händer då? Om vi tittar på hur svenskarna och internet eller när föräldrarna svarar på frågorna om hur deras barn använder internet så är det så att barn som är födda 2014, det vill säga i två år gamla, då är 72 procent av de barnen redan internetanvändare enligt föräldrarna, alltså använder internet någon gång. och 58 procent av de barnen de använder det via en surfplatta av något slag. Och så kan man ju fråga sig vad gör de här små barnen på nätet då? Ja, vad gör små barn? Ja, de tittar på TV framför allt eller på video. 76 i femårsåldern. Eh, när man är, då är alla internetanvändare kan man säga. De spelar spel, lärspel eller andra spel av olika slag. De använder lärprogram. Och de skapar faktiskt eget innehåll. Det är det som jag tycker är mest fascinerande av alltihopa när man tittar på de här riktigt små barnen Det är att de redan i femårsåldern så är det var femte femåring som faktiskt gör innehåll som de på något sätt använder internet till eller till och med delar på nätet. Lite oklart vad. Det är föräldrarnas uppgifter. Man född 2009. Då börjar man skolan enligt svensk lagstiftning om skolplikt. Och här är då, för mig är det här den gruppen som jag jobbar med i förhållande till Internetstiftelsens arbete. Sjuåringarna, 97 procent använder internet. Vad de där tre procenten som inte använder internet gör, eller vilka de är, det är också de är nästan mer spännande än de 97 procenten. 84 procent gör det via platta, alltså plattan är den stora ingången till internetanvändning bland små barn. 28 procent har redan en egen mobil. 28 procent, är var tredje sjuåring, eller var fjärde om man ska vara korrekt. Födda 2006, är man tio år gammal då går man i fyran, man har börjat mellanstadiet. Det man använder internet till i den åldern och det gör man även i de yngre åldrarna, det är inte någon skillnad, det blir bara mer användning. Men här det man kan man I tioårsåldern så händer det någonting med pojkar och flickor. För fram till ungefär tioårsåldern så ser det ungefär likadant ut. Lika mycket pojkar spelar spel, de spelar spel, tittar på TV och video. Det är de populäraste aktiviteterna. 57 procent söker efter information. och Här är ju det påtagligt att man är intresserad av att kunna säga saker om sin omvärld. Antingen för att omvärlden förväntar sig det i form av att man gör skolarbete eller för att man faktiskt kommunicerar och är en social varelse i sin omgivning. och Då behöver man ju information för att kunna påstå saker. Eller för att man behöver ta reda på saker om sitt tv-spel eller sin favoritvideo. De där kopplas ju gärna ihop. 55 procent av barnen i 10 tioårsåldern skickar e-post. Jag tänker att det där med e-post har vi diskuterat ett tag, om att det är på väg bort eller så, men det ser vi inte i statistiken. Utan ungarna har e-post och använder e-posten. I vår särredovisning av statistiken för svenskarna och internet så har vi tittat på den statistik där barnen svarar själva. Och från Barnen är födda 2003 till 2005, då svarar de själva. Då är det de själva som är faktauppgivande på hur deras internetanvändning ser ut. Då är det inte längre föräldrarna som ger oss information eller en tolkning av hur barnen använder internet. barnen, Mellanstadiebarnen de ska man veta att de växer upp i en verklighet där Facebook alltid har funnits. Det är ingenting nytt. Det är ingenting som de har kommit till eller tillfördes i deras verklighet. De är också en generation som alltid har känt till Youtube. De har inte varit på ett internet där inte strömmande video har varit en självklar del. Och iPhonen är också en naturlig del utav deras internetupplevelse. Det är viktigt att komma ihåg när man själv är uppvuxen där det fanns två TV-kanaler och barn-TV börjar klockan fem. Kommer ni ihåg? Ja, ni är inte så många som är så gamla som jag. Kom nu då! Kommer ni ihåg? Ja, så gammal är jag och mina barn skrattar åt mig för mina barn är just i den här åldern och lite äldre. De bara va? Fanns det bara två TV-kanaler? Om vi tittar på högstadieeleverna så måste vi veta att de är jämngamna med när den här statistiken börjar. Men de vet inte heller något annat än att internet är en självklarhet. Högstadiebarnen är internetinvånare. De har alltid varit medborgare i ett land med internet. För de finns ingen annan verklighet. De har inte fibergeneration, men de är en snabb internetuppkoppling. Och nazisterna som jag också kommer att titta på, de är lika gamla som när internet var årets julklapp. 1996 var årets julklapp. De är födda precis efter det. hem kommer ni ihåg. För dem är det självklart att de har en, en enhet som är deras egen och som de kan koppla upp sig på. Utav de här barnen så är alla Precis alla, det finns ingen som säger att de inte använder internet. Alla använder internet. Och alla har en smart mobiltelefon. Det är ytterst få som inte har en smart mobiltelefon. De kanske inte har den senaste modellen men de har en smart mobiltelefon. Och de är mobila internetanvändare. Och Det här är viktigt att komma ihåg i förhållande till oss som har en föreställning om att här någonstans, i den här enheten som sitter framför mig, är internet. För de är mobilen enheten man kopplar upp sig på internet. Och tittar vi på hur den dagliga internetanvändningen ser ut bland unga så ser vi också att de är högkonsumenter. Jag tycker det är alltid så spännande när Medierådet pratar om sån här statistik. För då fanns det, när man började titta på den här statistiken så var det här liksom hyperkonsumenter av internet. Idag är det här bara helt normalt. Vi bara konsumerar det här mediet. Och vi ser också att i den unga åldern, alltså mellanstadieåldern och högstadiet eller gymnasiet högstadiet gymnasiet så är det de jättestora användare. Vi kan också se att den tid som man lägger på internet, det här har säkert Pamela redan visat, jag tycker fortfarande att det är väldigt, väldigt spännande att det är så stor skillnad i hur pojkar och flickor lägger tid och att den är enorm i skillnad. Och då kan man alltid säga att män överskattar alltid sin förmåga. Det är möjligt att män också överskattar sin tidsuppfattning om hur mycket internet de använder, men så mycket tror jag inte det är. Men ni ser vilken skillnad det är. Och det här påverkar ju också vad internet är för någonting. I skolan diskuteras det om användning av mobiltelefoner och i svenskarna internet har vi faktiskt ställt frågan till barnen. Får du använda din egen mobiltelefon på lektionerna i skolan för att skolarbeta? Hälften av högstadiebarnen upp säger att de får det. Bara en tredjedel, eller var fjärde mellanstadieelev säger det. Hur ser det då ut med tillgång till digitala enheter? Det vi kan säga det är att surfplattorna är den växande... Bland småbarnen är det, det vanligaste enheten man har. Sen kommer mobiltelefonen och så småningom så kommer datorerna. Men på mellanstadiet är det väldigt tydligt att där ligger det lika. Och Jag tror att det är bara frågan om några år så kommer det inte vara så att barnen har en dator på mellanstadiet utan bara surfplattor. Sen kommer datorn på högstadiet och på gymnasiet så dominerar den. Det här, är också, det här tycker jag är spännande därför att det är någonting som är väldigt... Män använder datorer, och pojkar använder datorer och flickor använder mobiltelefoner. Och Så har det varit i statistiken länge. Det som surfplattan väger upp det är att fler flickor använder surfplattor jämfört med datorer. Men när vi tittar på hur användningen av smarta mobilen så är det ingen skillnad mellan könen. Vad gör då barnen? egentligen på internet. Vad gör de större barnen? De barnen som inte är små, där föräldrarna berättar vad de gör. De besöker sociala nätverk. Det gör kvinnor i högre utsträckning, eller flickor gör det i högre utsträckning, än pojkar. Men i gymnasieåldern så är skillnaden inte så jättestor. Den dagliga användningen av sociala nätverk ökar med ökad ålder. Det vill säga i på mellanstadiet är det ytterst få pojkar som använder sociala nätverk medan väldigt många flickor. Men sen så väger pojkarna upp det så på gymnasiet så är det jämnare. Men det är fortfarande så att flickorna dominerar där. Och tittar vi på vilka sociala nätverk som används i vilka grupper och vilka flickorna föredrar i förhållande till pojkarna så finns det skillnader där också. Flickorna föredrar bilddelningstjänster. Det gör i och för sig pojkarna också, men de är mycket mer populära bland flickor. Tittar vi på den dagliga användningen av Snapchat och Instagram så är den oerhört mycket mer populär bland flickor än bland pojkar i högstadieåldern. Och det påverkar också hur, vilken tid som män och kvinnor ägnar åt sociala nätverk. Kvinnor använder alltså mer tid på internet och sociala nätverk än vad män gör. Vad gör då männen, eller pojkarna, de unga männen, de små killarna Ja, de spelar, framför allt. Och det är väldigt tydligt att det är så att pojkar spelar i högre utsträckning än flickor. 59 procent av pojkarna på mellanstadiet spelar eh, online-spel. medan bara 32 procent ägnar sig åt spel. Tiden som pojkarna ägnar åt att spela är också, ni ser, här är det ju betydande skillnad. Om man spelar, det gör båda, båda könen, men pojkar spelar betydligt mycket mer tidsmässigt. Och det här påverkar också vilka tjänster man använder. Alltså, en naturlig del av att spela är att man måste också ha möjlighet att chatta med dem man spelar med. Och då använder också pojkar Skype till exempel i högre utsträckning än vad flickor gör. Här ser vi en markant skillnad mellan pojkar och flickor. Det coolaste av det coola, det är när man kan dra slutsatsen att alla använder något. Och det finns något som alla barn använder någon gång och det är Youtube. Alla använder alla. Fick precis 100% på den stapeln. Någon gång använder alla barn i mellanstadiet, högstadiet, gymnasiet, pojkar och flickor Youtube. När det kommer till e-post, jag vill ändå visa den statistiken. för Man poängterar gärna att e-post är någonting som är en utdöende kommunikationskanal. Att barn hellre använder andra tjänster. Icke desto mindre så är det så att på mellanstadiet så är det 75 procent av barnen som använder e-post någon gång. Och ökad användning kommer med ökad ålder. Man kan säga att det kopplas säkert till de sociala medierna och andra tjänster. Så att det är kanske inte så konstigt. För det finns en ökning. Ju äldre man blir ju mer använder man internet. Hop är internet viktigt eller inte? Kanske man kan säga att det borde det vara eftersom man lägger så mycket tid på det. Men vad är internet viktigt för för barnen då? Ja, internet är viktigast för barnens vardagsliv och inte för deras studier. Det är via internet som barnen växer upp och umgås och socialiserar och konsumerar medier. Och Det är liksom inte någonting som kopplas till deras yrkesliv eller deras vad heter det, studier. Det är först på gymnasiet som man kan se att studierna eller internet blir mer betydelsefullt för studierna än för vardagslivet. Ja, och Det här gör ju också att det är intressant då att för första gången så visar svenskarna och internet, och nu kom jag för långt i min presentation, tryckte för fort. Jag har en sista slide. Där. Om, eh, som handlar om internets, eh, hur viktig internet är som informationskälla. Det, in, det visste ni redan att internet var den viktigaste informationskällan. Men för barnen eller för dem i, högst, I gymnasieåldern så är internet viktigast, men näst viktigast är Facebook. Och det är ju en verklighet som vi måste förhålla oss till, speciellt i diskussionen som har varit i den stora salen om Trump och amerikanska valet och vad det nu är för någonting. Men det är ingen fråga som jag ska diskutera. Jag ska ju bara visa statistiken, så där ska jag säga tack så jättemycket. Tack så mycket Kristina.